Jonas Ahlströmer, älskade knöl. ...1685 föddes Jonas Ahlströmer i Alingsås och blev en stor liten man. En västsvensk gubbe som satte vår potatis och Sverige på kartan. En idéspruta med de klassiska egenskaperna av nyfikenhet och initiativförmåga, mod, ärelyssnad, patriotism och företagsanda. Kort sagt, en god gubbe och en hedersknöl. Jonas reste till England där han studerade och blev en förmögen liten affärsman. Han imponerades av engelsmännens effektivitet. Alla är sysselsatta som en myrstack. 1724 återvände Jonas till Sverige och började odla potatis som tidigare bara använts som prydnadsväxt här. Potatisen rotade sig väl i den svenska myllan eftersom den uthärdade vårt kalla klimat. Dessutom var den god och mättande. Det är också Ahlströmer som gav potatisen sitt namn från engelskans potatoes. Den har även kallats tartuffel, jordäpplen och från franskan pomme de terre. Jonas Ahlström var även med och startade Kungliga Vetenskapsakademin med bland annat Carl von Linné, och han blev adlad för sina insatser. Jonas hette Ahlström men tog nu namnet Ahlströmer. En vän beskriver honom. Jonas Ahlströmer var av medelmåttig längd, mera muskulös än fet, av mycken både kropps- och sinnesstyrka. Hans rundlagda ansikte var alltid glatt och vänligt, ögonen fulla av eld och vittnande om medfödd kvickhet. Han gifte sig och fick 3 söner. Han levde och skrev på sitt gods Nolhaga i Alingsås. Och bakom varje framgångsrik man står en förvånad kvinna. En frostfri majnatt 1761 satte Ahlströmer sin sista potatis. Av jord är du kommen. Jord ska vi återvada. Potatisen kommer annars från Sydamerika och rullade in i Sverige via Tyskland och Pommerska kriget. Då hemvändande soldater tog den med sig. Så det är alltså en myt att Jonas Ahlströmer införde potatisen i Sverige. Men det var han som populariserade odlandet av potatisen i Sverige. Jonas Ahlströmer, älskade knöl.